Om du vore min skulle jag visa dig hela världen. Om jag hoppar från fönstret här, då bryter jag ju benen. Och då kom jag på en briljant idé att ha en repstege. Och det var väldigt läskigt, jag skrämde mig själv, jag skrämde Daniel. Jag brukade stryka mig på näsan och sjunga när trommor har lagt. Det var 11 små ja. Mina vänner, det här ska bli en Q&A. Det skulle bli en mysig, julig Q&A. Men så skulle jag byta batterier. Och jag tror att jag gjorde det lite för snabbt eller någonting. Och så stod det, vill du återställa data? Och då tryckte jag på ja. För det är väl klart jag vill återställa om det är någonting som... Eller? Min inspelning är borta. Jag har slagit in julklappar. Ja då, här. Jag har slagit in en jättefin steglits till våra grannar Bengt och Kerstin som bor här på gatan. Jag har börjat svara på frågor. De är borta. Jag undrar om det här var liksom meningen att bara såhär, Malin, keep it simple. Jag hade ju, ni vet, jag ville filma här över bordet. Jag hade kameran på olika ställen, filma nära. Så att man liksom skulle se när jag slog in. Så att det skulle vara en kombination med liksom svara på frågor och slå in massa julklappar. Musten gick ur mig. Så är det bara. Och jag är lite sjuk, så att jag har ingen energi att göra om allt det här. Ni är ju helt fantastiska. Helt fantastiska. Hur kan man ha så fina följare som jag har? Ni som är nya på kanalen, välkomna hit. Roligt att ni har klickat er in här. Jag hoppas att ni tycker om det här. Jag vet att just Q&A brukar liksom inte få sådär jättemånga nya prenumeranter. Men är du ny här och du prenumererar, kul. Skriv gärna en kommentar att du är ny och börjar prenumerera, så får jag hälsa just dig specifikt välkommen. Som jag kommer svara på i frågor längre fram. Hur vidare blir den här videon eller nästa, det vet jag ju faktiskt inte nu eftersom att det är så mycket frågor. Men är ju bland annat hur min uppväxt var och en önskan eller en frågeställning om jag kan tänka mig att berätta lite mer om min barndom och hur liksom konstellationen har sett ut med mamma och pappa och syskon och sådär. Ni som har följt mig ett tag vet ju att jag har pratat om det här, om att jag har en medberoende problematik och någonting jag jobbar liksom aktivt med varje dag. Jag har faktiskt gjort enorma framsteg på senaste som jag inte har delat med mig här på kanalen. Men det är ju nog också för att jag vill verkligen göra en video som är dedikerad till personer som är medberoende på ett eller annat sätt. Väldigt svårt att ta sig ur det. Men som sagt, det här jobbar jag på. Jag har kommit jättelångt. Jag skulle... det händer så mycket häftiga saker när man hela tiden jobbar på sig själv. Och jag vill verkligen berätta. Men det är en annan video. En fråga var faktiskt, vad gör du på jul? Och jag ska fira med min pappa. Och med hans fru Lena. Och där kommer även två av mina systrar komma. Tror jag. Det är två av mina systrar, vet jag i alla fall, kommer med familjer. En typisk jul för oss senaste åren är att vi vaknar på morgonen. Vi bestämmer ett klockslag, typ 6:30, när vi liksom ska börja dagen. Och då ropar Leo typ, god jul, nu är det jul. Vi brukar säga grattis till Daniel, han fyller år på julafton. Jag och Leo har redan firat honom i år. Men ja, vi äter en liten lätt julfrukost. Vi bara liksom, ja men typ tomtegröt, typ. Väldigt basic och kaffe. Vi sätter oss i soffan och sen öppnas alla julklappar på en gång. Leo gillar ju inte förväntningar, alltså han gillar inte överraskningar. Han gillar inte att behöva undra, så att han vet redan vad han kommer få i julklapp. Han har vetat det i 2-3 veckor. Han är jätteglad. Han berättar typ för allt och alla vad han kommer få i julklapp. Och han är så glad. Och det är helt fantastiskt för att han blir så överlycklig när han väl öppnar det. Fast att han vet att han kommer få det, och det här är likadant varje år, så blir han liksom överlycklig när han öppnar det. Det är jätteroligt. Så han får liksom öppna allting, för då är det liksom överstökat, finns inga förväntningar, finns ingenting. Och då brukar väl klockan vara ungefär 7 på morgonen, och då är vi klara. Och sen när närmar sig typ 12-slaget så brukar vi gå över till våra grannar Bengt och Kerstin som ska få steglitsen. Och så lämnar vi julklappar till dem. Och sen åker vi vidare till min pappa som bor här i Tyresö. Det är ett tiden ungefär. Men ja, så ser vår jul ut. När blir det Thailand nästa gång? Har ni reseplaner? Då är väl planen så här att i sommar vill vi åka till Italien igen. Vi blev helt förälskade i den resan och att resa bilarna, det passade vår familj väldigt bra. Att kunna vara liksom spontana, kunna stanna när vi vill. Upptäcka nya städer när vi ville och inte känna oss liksom så låsta. Så vi kommer nog satsa på att göra en sån resa igen. Sen kommer vi satsa på Thailand nästa vinter.
Vi har ju rest 3 gånger i år. Vi var ju i Thailand, sen var vi i Italien, bilade till Italien i somras och sen var vi i Turkiet nu på höstlovet. Så jag känner att vi har liksom fyllt vår kvot. Så det blir ingen Thailand den här vintern, vad jag vet. Sen är ju vi spontana. Alltså om saker och ting klaffar och allt ser bra ut och då kanske det blir att vi gör någon resa. Men det är ingenting som är planerat i alla fall. Vad har du för utbildningar? På gymnasiet så gick jag samhällsmedia, vilket är ju roligt för att efter gymnasiet sen, jag vet att jag sökte någon sån här journalistikutbildning, kom in, mådde för dåligt, hade för mycket ångest, bangade, tackade nej. Och sen efter det så bara lämnade jag allting som hade med det att göra. Och sen har jag jobbat mycket liksom inom kundtjänst. Sen träffade jag ju faktiskt Daniel på jobb när jag jobbade som säljare på ett ställe som sålde, ni vet, trosor och rakhyvlar när man ringde hem till privatpersoner. Alltså jag vet, det är jätteskämmigt att jag ens har varit en sån jobbig säljare. Men det var jag. Jag var jätteduktig på det. Nej, men jag träffade Daniel där och jag blev också coach. Jag tror att han gjorde mig till coach bara för att han skulle få hänga lite mer med mig. Vi kan ju fläta samman. Jag har även fått en fråga hur jag och Daniel träffades. Så vi träffades ju då på jobb. Det var en julfest för 15 år sedan. Så sa han, om du vore min skulle jag visa dig hela världen. Och den kommentaren. Nej men alltså det är ju som på film. När vi blev ett par så valde vi att gå skilda vägar och inte jobba tillsammans där och då. För att det kändes bra, helt enkelt. Men sen har vi jobbat tillsammans några gånger efter det. Vi har alltid känt liksom att vi vill jobba tillsammans, att vi vill starta eget, vi vill inte ha chefer, vi vill styra över vårt liv, över vår tid. Och det här drivet har funnits oss hos oss båda två väldigt liksom starkt. Efter mammaledigheten så hoppade jag på en sån här ettårig yrkesutbildning och pluggade till ekonomiassistent. Och där fick jag lära mig mycket just om företagsekonomi så att jag skulle vara redo den dagen vi hoppade på det. Så ja, jag hade lite kundtjänstjobb och så däremellan och lite sjukskrivningar. Och jag har ju jobbat mycket inom kundtjänst, men sen har det också varit mycket sjukskrivningar och sådana där saker i bagaget. Men nu har vi vårt egna bolag och det är helt fantastiskt. Jag har ju inte varit sjukskriven sedan den dagen vi startade det här. Och nu minns jag inte hur länge sedan vi startade vårt egna, men jag tror det var 5 år sedan, 6 år sedan. Och sen dess har jag inte varit sjukskriven. Jag har inte hamnat i en depression. Och då kommer vi till diagnoser. Ja, det var ett tag sedan jag var hos en läkare eller att jag behövde söka psykiatrisk vård. Jag började söka hjälp när jag var 16. För att jag mådde dåligt, även om jag då inte förstod riktigt vad det var. Då jag sökte av helt andra anledningar, men fick träffa en fantastisk kurator på ungdomsmottagningen som hjälpte mig att förstå att jag är... Men hon tipsade om en bok som heter Flodhästen i vardagsrummet. Och den handlar om att vara medberoende. Den handlar om att man som barn växer upp med någon form av dysfunktionell familj. Det kan vara liksom djupt religiösa, alkoholister, deprimerade, alltså depressioner, psykisk ohälsa, extremt liksom hårt strängda, ja. Hur som helst, det handlar om medberoende problematiken. Jag läste den här boken då, kände igen mig jättemycket, men jag var liksom absolut inte mogen eller redo att ta till mig i den utsträckningen som jag kan göra idag, liksom 37 år gammal. Men wow, alltså eloge ändå till den här fantastiska kuratorn som jag träffade. Jag tror jag gick hos henne i över ett år. Hon var helt fantastisk och hon hjälpte mig otroligt mycket. Och hon var nog den första som fick mig att våga liksom ställa frågor inåt och ställa frågeställningar till mig själv. Hur som haver, det var inte så mycket mer med det. Jag sökte riktig, om man nu ska säga, psykiatrisk vård när Leo var runt 2. Och jag kände att nu liksom brister allt det här. Jag mådde så dåligt. Då var det liksom... Ja, men då hade jag haft sån ångestproblematik länge. Jag hade depressioner som kom och gick. Och jag kände mig... Jag var liksom... Ja, jag tänker använda ordet hysterisk, för jag var ofta hysterisk. Jag kunde liksom inte kontrollera mig själv. Och det var väldigt läskigt. Jag skrämde mig själv, jag skrämde Daniel, jag tror jag säkert skrämde andra i min omgivning och andra personer innan jag träffade Daniel. Vet jag, mina tidigare relationer, jag vet att jag skrämde dem genom att bli så. Hur som helst, jag träffade en psykiatriker och fick göra utredningar och fick då
GAD, alltså generaliserat ångestsyndrom. Så med diagnosen fick jag, minns inte vad det heter, återkommande depression. Typ reviderande depression. Och sen tyckte han att jag hade en, jag fick en borderline-diagnos, men den vill jag faktiskt prata om. Den kommer jag också göra en egen video om, för att borderline kan ju liksom växa bort. Alltså det är ju ingenting du föds med, utan borderline är ju någonting som, men det är jätteintressant, och det är så många som blir feldiagnostiserade, att istället kanske de har ADHD eller bipolär sjukdom. Jag har inte det. Sen tyckte ju han att jag även hade typ, vad heter det, tvångssyndrom. Där var vi inte överens, han och jag. Nej, var vi inte. Han tyckte alltså, okej, hear me out. Skriv om ni håller med mig här eller inte, eller säg om det här är onormalt eller inte. Jag tänker så här, när jag går och lägger mig på kvällarna, då är det väl fullt rimligt att jag tänker att okej, där det fönstret går att öppna. Om det kommer en mördare eller en våldtäktsman, så kan jag liksom snabbt hoppa ner där. Att jag alltid liksom har kläder framme, typ mjukiskläder eller någonting. Jag vet, jag går alltid igenom i mitt huvud vart det är, så att jag vet liksom att check, check, check. Kommer en mördare eller våldtäktsman, då tar jag på mig kläderna där och jag hoppar ut genom fönstret där. Det här tyckte jag var en jättetrygg rutin för mig, att gå igenom i mitt huvud innan jag skulle gå och sova. Det tyckte inte han. Han tyckte att det var tvångssyndrom. Så där gick våra meningar isär. Babak, som han hette. Men jag fattar ju att man kan säga att det är ett extremt kontrollbehov att förbereda sig varje natt på brand, våldtäkt eller mördare. Jag fattar ju. Jag hör ju när jag säger det så här, att det inte är så rimligt. Och jag kan fortfarande få såna så här, jag måste sova med trosor och linne, för att tänk om det börjar brinna och jag behöver springa ut snabbt. Då kan inte jag hålla på och leta efter kläder. Men jag vill heller inte springa ut helt naken. Så. Jag tycker att det är helt rimligt att ha den typen av tankar innan man ska sova. Men, ja, vad tycker ni? Berätta, har ni den typen av tankar innan ni ska sova? Jag vet att jag också pratade mycket om en tid att så här, jag borde köpa mig en repstege när man bodde. För det var en gång, då bodde vi ganska högt upp. Och då kände jag så här, om jag hoppar från fönstret här, då bryter jag ju benen. Och då kom jag på en briljant idé att ha en repstege. Att bara kroka fast så där vid fönstret och sen så ha en repstege. Nu skulle man ju kunna tro att jag har varit med om någon form av brand eller inbrott eller våld. Aldrig. Aldrig. Ja, så det är ju mina diagnoser. Men idag skulle jag väl säga, absolut, jag har fortfarande lite såna tvångstankar. Depression, jag vet inte. Jag upplever att jag inte har haft någon depression. Det har väl varit på väg, men jag känner igen symptomen nu. Jag kan backa, jag går in i mig själv. Jag upplever inte att jag har varit i någon kvarvarande eller allvarlig depression de senaste 5 åren. GAD, generaliserat ångestsyndrom. Ja, jag har fortfarande ångest, men mina panikattacker blir färre och färre. Och jag kan alltid nu för tiden se vad som har lett fram till panikattacken. Och därmed kan jag agera utifrån det och justera de sakerna som har gett mig panikattacken. Ångesten, den här vardagliga ångesten, har också minskat otroligt mycket bara senaste månaderna. Men det har gått successivt, men det har gått snabbare nu senaste månaderna. Och det där är ju också jätteintressant och som sagt kan pratas mer om. Ja, när jag pratar om borderline och sådana saker, då kan jag prata om GAD och tvångssyndrom och lite sådana saker också. Om ni vill. Har du varit med om någon stor sorg? Vad var det? Jag låg och tänkte på det när jag skulle sova igår kväll och kunde typ inte sova. För jag blir såhär, vad är sorg egentligen? För att, ja, jag har varit med om sorg. Men man ska ju då också komma ihåg att jag har borderline. Så att för mig, nej men alltså, jag har alltid varit en känslomänniska. Alltså en av mina första sorger var när Freddie Mercury dog i Queen. Jag vet inte hur gammal jag var då. 5, 6. Nej men alltså det var sorg. Jag hade sorg. Och min mamma kan prata om det här än idag. Det var liksom, jag var förstörd. Sons of Anarchy, sista säsongen där. Det var sorg.
Nej, men jag mådde så dåligt. Jag har ju kanske lite svårt sådär att veta vad en sorg är. Men, eller jag vet vad en sorg är. Men ja, jag har haft jättemånga sorger i mitt liv. Men det är också det som gör mig till den starka människan jag är idag. För att jag har fått öva. Det var en sorg när jag var liten och vi hade ett par vänner. Och deras pappa dog i cancer. Det var en stor sorg för mig. Och att jag inte var med på begravningen. Jag minns inte hur gammal jag var, men jag var väl liksom ganska liten. Jag kanske gick i fyran eller femman eller någonting. Jag vet att jag inte var med på begravningen. Det var en sorg för mig när min farfar dog plötsligt av hjärtstopp. För att han var en riktig lekfarbror. Vi var alltid ute på sjön med honom, jag och min bror. Så när han dog plötsligt när jag var 12, och det är en sorg för mig. Jag minns det som att mina föräldrar skilde sig ganska kort inpå. Så att först skilde sig mina föräldrar när jag var 11 och sen dog min farfar. Och båda de två sakerna var en oerhörd sorg för mig. Det var en sorg för mig när min mormor dog. Då var jag runt 18. Samma sak där, jag har så många fina och mysiga minnen från när jag var hos mormor och morfar när jag var liten. Och hur min mormor brukade stryka mig på näsan och sjunga när tonmor har lagt. Det var 11 små tal. Ja. Jag tror jag har tagit väldigt hårt liksom. Och jag är ändå väldigt tacksam över att jag... Men jag är ändå tacksam över, vad ska man säga, att jag har haft så många sorger som jag har haft i livet. För att jag känner att jag blir starkare för varje. När min pappa fick hjärtstopp. För det var liksom lite samma sak. När jag var 11 så ringer min pappa och säger att jag och min bror ska komma ut till parkeringen. Och han har aldrig gjort det. Det var mammavecka. Varför ska han ringa? Det var bara jättekonstigt. Och vi sätter oss i bilen och han berättar att farfar har fått hjärtstopp och har dött. Och ja, nu minns jag inte, jag sa i någon video tidigare. Men sen fick ju min, så ringer min bror mig för, ja, jag vet inte hur många år sedan, det är 7-8 år sedan. Kvällstid, och säger så här: kan du komma ut till parkeringen? Och då förstår jag också att det har hänt någonting. Och jag blev verkligen 11-åriga Malin igen, går ut till bilen och min bror säger pappa har fått hjärtstopp. Han är i en ambulans på väg in nu. Min pappa överlevde också mirakulöst. Jag förstår inte hur. Hans bror, det här var vintertid och min pappa spelade innebandy med sin bror och några vänner. På väg till bilen fått hjärtstopp. Så han ramlade ner där i snön. Och min pappa är nästan 2 meter lång och väldigt stor. Hans bror är typ 1,72 och så här liten. Och han gjorde hjärt- och lungräddning på min pappa i över 20 minuter fram till att vårdpersonal kom på plats och tog över. Och att min pappa överlevde det och att hans bror klarade av att göra, alltså dels mentalt men även liksom fysiskt, förstår ni vilket tryck han har behövt använda liksom. Ja, sen kom ambulans och hjärtstartare och allting sådär. Sen har det väl varit en stor sorg, min uppväxt. Jag kände länge att det var en sorg att jag inte hade någon vuxen som hjälpte mig. För det hade jag liksom... Jag var avundsjuk så väldigt mycket och jag vet att jag var en svår vän framförallt också. Dels när jag var yngre men även liksom i ung vuxen ålder. Så jag hade så svårt för vänner som hade så nära relationer till sina mammor till exempel. Eller som liksom hade så här familjemiddagar och sånt. Att jag upplevde att jag inte hade samma barndom som människorna runt omkring mig. Sen vet jag i dagsläget nu, det är liksom ingenting unikt med skilsmässor. Och tyvärr mår ju allt fler barn dåligt. Men på den här tiden så, det var inte jättevanligt ännu med skilsmässor. Jag kände inga vars föräldrar hade skilt sig. Jag kände mig väldigt udda. Jag kände inga andra människor som led av psykisk ohälsa förutom min mamma. Så att jag visste liksom inte vad det var. Och det kan jag väl känna en sorg över. Men nu blev det här jättesorgligt. Varför ställer ni så sorgliga frågor? Nej, men det är jätteviktiga ämnen. Jag uppskattar frågorna.
För jag pratar ju gärna om de här sakerna och det vet ju ni. För att det är så otroligt viktigt att lyfta de här frågorna. Och jag brukar säga det, om jag liksom med den här videon kan få en person att känna sig mindre ensam eller bara känna att någon annan har varit med om något liknande, så då känner jag att då är det värt allting. Det där får bli den sista djupa frågan. Jag har alltså frågor som handlar om Mino och Daniels bra och dåliga egenskaper. Den är rolig. Skärmtid, skönhetsingrepp, barnuppfostran, vad är viktigast i er relation, 5 saker. Vilka är dina 3 toppsaker för att öka ditt välmående? Alltså det är så mycket. Hur är din uppväxt, hur ser familjebanden ut idag? Hur många syskon är uppvuxen med både mamma och pappa närvarande? Och det där är väl den jag känner så här, jag vill ändå lägga lite tid på den. Och den här videon kommer bli alldeles för lång om jag lägger ner tid på den. Så att jag tror vi gör så här att vi bryter av den här. Vi kör några snabba svar nu och sen fortsätter vi i nästa. Det blir en del 2. Största och viktigaste frågan: vem är din bästa syster? Skriver min syster Linda. Ja Linda, vem är min bästa syster? Jag har ju en bror och 4 systrar. Jag kan inte säga att någon syster är mer favorit än någon annan. Förutom du Linda, du är den bästa systern. Ja, så är det med det. Just det, är du vegetarian? Hur länge har du varit det? Ja, jag är vegetarian. Jag är lakto-ovo-vegetarian. Det vill säga, jag äter inget kött, men jag äter ägg och mejeriprodukter. Det här är liksom ingenting jag frossar i, eller någon av oss frossar i, utan vi föredrar havre eller soja eller ris eller sådär. Vad hade Leo hetat om han var tjej? Ska det bli sista frågan? Han hade hetat Lucy. Då är det så här, det finns ju en film som heter I Am Sam. Den är så fantastisk. Det är med Dakota Fanning, hon är jätteliten, och Sean Penn. Och den filmen berörde mig så mycket och den är så fin. Och hon, flickan i filmen heter Lucy och pappan har döpt henne efter Lucy in the Sky of Diamonds. Bara såhär, när jag tänker på den filmen, jag känner bara kärlek. Sen när jag jobbade på Nordea så fick jag en kollega som hette Lucy. Och Lucy var, ja, dels var hon ju liksom min bästa vän där på jobbet. Och hon var bara så en himla stark människa. Hon var så fantastiskt vacker med sitt bruna hår, bruna ögon. Så tänkte jag lite på, ja men Lucy Liu med fräknar. Jag fick välja tjejnamn och Daniel fick välja killnamn. Gjorde vi upp det som, alltså så här, under graviditeten. Men vi hade ju en katt faktiskt sen, som vi tyvärr inte har kvar nu, men hon fick heta Lucy istället. Men ja, okej, det var allt för mig den här videon. Vi klipper här. Jag ska jobba hårt på att spela in resterande frågor så att ni får det så snart som möjligt. Men det blir väl i mellandagarna tänker jag att den kommer ut. Tack så jättemycket för att ni har tittat hela vägen hit och för att ni har ställt de här fantastiska frågorna. Och tack för att ni tar av er tid. Jag uppskattar så himla mycket. Jag blir så glad när ni... Jag blir så glad när ni skriver till mig, ska ni veta. Och när ni tar er tid att skriva DMs och allting. Ni är verkligen bästa följarna man kan ha. Jag hoppas att ni alla får en fantastisk jul. Och att ni får fira den så som ni önskar. Vi ses snart igen. Ta hand om varandra och god jul. Puss och kram.